Thomas Pettersson, det kommer uppgifter om att PSV Underhaget förlänger sitt kontrakt med damlandslaget i fotboll. Hur förvånad är du över det? Inte det minsta skulle jag vilja säga. Det var väl, man kan säga att det där var väl klart i samband med att Lisa Dahlqvist satte avgörande straffen mot USA redan i kvartsfinalen i OS. Efter den taktiksegen som var PSV Underhagets verk så var det ganska självklart att hon skulle få fortsätta ett år till. Vad betyder det då att hon i så fall förlänger ett år? Det betyder är att organisationen blir densamma över EM nästa år, och det är ju tanken från förbundet, anar jag. Och det är väl helt rätt. Det skulle vara väldigt konstigt att bryta upp det här med så kort tid kvar till nästa mästerskap som de just har kvalt in till. Så på det sättet så ser jag inga konstigheter med det här. Spelarna är trygga med Pia nu efter succén i Rio och vill ha henne kvar, och det skulle bara stöka till att bryta upp det just nu. Kontraktslängden ett år, är det för kort? Nej, längden är helt perfekt, och jag hoppas inte det förlängs någon mer. Utan efter EM så tycker jag att epoken med Pia Sundhage som förbundskapten ska vara över. Då är det verkligen dags för något nytt, för nu är vi alla uppfyllda av den succé som hände i Rio, men det har varit en hel del problem under tiden med Pia Sundhage. Det var nära att det gick åt skogen även i Rio. Det finns saker som Pia inte klarar av som jag tror andra kan vara bättre lämpade för. Och vad blir hennes största utmaning då under det här året? Största utmaningen nu i EM möter vi inte Brasilien, vi möter inte USA, vi möter mer lag som är ungefär på samma nivå som Sverige, och det är då Sverige visar sig vara som sämst egentligen. Att föra matchen mot hyfsat motstånd, om man säger så. Pia Sundhage kom in som en stormvind och lovade att Sverige skulle äga matchen med hjälp av offensiven när hon tillträdde 2013. Det har inte alls hänt, och det är den stora utmaningen, att få fart på det här anfallsspelet. Och jag är inte alls säker på att de klarar av det. Det såg inte bra ut mot Danmark nu senast, som ett typexempel på lag vi kommer att möta i EM.